veckoafton. Grönsaker i Degerfors har 100 gånger förhöjda värden av krom och nickel. Det visar de prover som miljökontoret i Degerfors har tagit. Metallerna kommer troligtvis från företaget IMS, ett företag som återvinner slagg. Och idag så hölls förhandlingar om fortsatt tillstånd för IMS verksamhet. Det handlar om luft och om vatten. I luften yr damm och ut i vattnet läcker avfallsvatten. Vatten och damm innehåller tungmetaller från företaget IMS som återvinner just metall ur slagg från Degerfors järnverk. Verksamheten märks väl tvärs över viken. Hur ser det ut på din tomt? Ja, den är vit. Taket är rent vitt. Och det är stoff härifrån? Ja, det är det. Det är det. Och plommor har jag inte fått på de sista 2 åren. Och idag skulle det alltså avgöras vilka krav som ska gälla för IMS fortsatta verksamhet. Koncessionsnämnden för miljöskydd var på plats för förhandling. Men den verkliga storleken på utsläppen i vattnet gick inte att få veta idag heller. Länsstyrelsen som skulle haft prover klara kunde inte ge besked. Det enda man kan säga är att avfallsvatten från IMS runnit ut i Leteälven. Och vad gäller dammet så visar alltså prover att grönsaker som vuxit nära IMS innehåller 100 gånger så mycket krom och nickel som normalt. Trots att IMS funnits i Degerfors sedan 1983 finns ännu ingen fullständig bild av utsläppen och inga fastlagda krav på rening. Ja, det har gjorts bedömningar från början att det har varit så pass små störningar ifrån den så att det inte har behövts. Är det små störningar på naturen från IMS? Ja, det är ju de störningar som har varit här som har lett fram till att det har blivit en tillståndsprövning. Det har alltså inte varit så begränsade störningar som man en gång utgick ifrån. Det här är ju kanske en bit av vårt levebröd, va? Men så att vi kanske har varit lite för försiktiga vi också. Det kan jag hålla med om. Rädda om arbetstillfällen? Ja. Det är kanske inte så många arbetstillfällen det här gäller, men det handlar ju om järnverket också. Företaget lägger nu fram ett program i 4 punkter för att minska utsläppen till Leteälven. Men dammet är det järnverkets sak att göra något åt, säger man. IMS arbetar på entreprenad åt Degerfors järnverk. Och nu hoppas IMS att koncessionsnämndens beslut ska komma före den sista oktober när avtalet med järnverket ska förnyas. Ingen från IMS företagsledning ville ställa upp för en kommentar idag. IMS är också föremål för en polisutredning om brott mot miljöskyddslagen. Det gäller utsläpp i våras när vallarna mot Leteälven helt brast och avfallsvatten och slam i stora mängder rann ut i älven. Striden mellan Karlstad-tidningen och landshövding Bengt Norling i Värmland fortsätter. I dagens nummer hävdar tidningen att landshövdingen bluffar om lägenheten i Stockholm. Enligt tidningen så styrker bandade telefonsamtal att landshövdingen och hyresgästen samrått om hur de skulle komma undan anklagelserna om ockerhyra. Landshövdingen har inte varit anträffbar för en kommentar. I Arvika i Värmland så har 7 alkoholister avlidit under 3 veckor. Detta samtidigt som Arvikas behandlingshem för alkoholister står nästan tomt. Eftermiddagssolen flödar över Stora torget i Arvika. Här sitter ett gammalt kompisgäng som just förlorat några av sina närmaste vänner. Är det verkligen sant att det är 7 människor här som har dött alldeles nyligen? 7? Det var väl 9 som dödde. Bara 9 på 6 dagar. Vad var det för några? Ja, det var Roger och Stoffe och Veli och Kjell. Och så var det några kvinnfolk och grejer. Det grunden på det var en epidemi här. Inte långt från torget ligger Muraren, ett behandlingshem för alkoholister. Och det står nästan tomt. Av 12 platser är bara 2 utnyttjade. Och varken anhöriga, läkare eller socialtjänst förmår att få hit dem som verkligen skulle behöva hjälp. Och jag är precis lika bekymrad som alla andra över att flera alkoholister går och dör. Och jag har svårt att hitta några förklaringar. Vi är aktiva när det gäller att försöka att motivera dem att komma hit. Men motivationsarbete är väldigt svårt med alkoholister. Och det krävs ju att alla vi som jobbar med missbrukarna här i stan är aktiva att försöka och uppmuntra dem att våga söka hjälp. Du har varit på Muran? Ja, det har jag varit. Hur mycket då? Ja, jag var där nere på ett år. Vad tyckte du om det då?
Ja, det var väl bra bara det gick, vet du, men sen alltså, du vet, tarmen sög till slut. Vad sa du? Tarmen sög till slut, vet du, sen var kokaon och isa. Ja, vet du. Jag har haft kontakt med många kommuner i samma situation som vi. Alla är optimister, för vi vet att vi kan hjälpa alkoholister till ett bättre liv. Men då måste du få hit patienter. Ja, visst. Och där gäller det att både jag och mina kollegor och alla runt omkring personen hjälper till att visa alkoholisten verkligheten. Att han behöver hjälp. Och från och med den 1 november har 2 hemsamariter anställts av kommunen och specialutbildats för att få alkoholisterna i Arvika till behandling. Regeringen utsåg idag Hällefors till frikommun. Det betyder större frihet att anpassa kommunens organisation. Slå samman kommunala nämnder till exempel. Nytt är att Hällefors tänker dela upp socialnämnden i en äldrenämnd och en ungdomsnämnd. Det ska handla mer om ungdomar i Hällefors. Vad vill ungdomen? Ja, denna svåra fråga ska politikerna i Hällefors och Ljusnarsbergs kommuner försöka få svar på. 1400 ungdomar ska få en enkät med frågor om bland annat bostad och fritid. Syftet är att se hur man ska kunna behålla ungdomarna i Bergslagskommunerna. Men också ungdomar som flyttat får frågor för att se hur de ska kunna lockas tillbaka. Sveriges enda psykiatriska mottagning för flyktingar finns i Karlstad. Den öppnades för 2,5 år sedan och nu har verksamheten där utvärderats. Landstinget har beslutat att verksamheten ska fortsätta i 2,5 år till. För det behövs en särskild mottagning för flyktingar med psykiska problem. Det anser de som arbetar på flyktingcentret. Krig, förtryck, våld och trakasserier. Det är detta som gör att människor flyr från sina hemländer. Här i Karlstad finns Sveriges hittills enda psykiatriska mottagning för flyktingar som hamnat i kris. Här behandlas både barn och vuxna och personalen arbetar enbart med flyktingar. Hit kom förra året 184 flyktingar, människor som fått psykiska problem efter det de varit med om. Jag tror att flyktingar är ett speciellt område. Det handlar om människor som har blivit utsatta för tortyr, organiserad våld av olika slag, krig. Och den allmänna psykiatri är inte van med att arbeta med den typen av problematik. Och det behövs en specialisering. Och därför tror jag att det är bra att den specialiseringen är vid sidan om. 6 personer arbetar sedan 2 år tillbaka på flyktingmottagningen. Här får de handledning av Mahmoud El-Hissi. Det krävs speciella kunskaper för att kunna arbeta med flyktingar i psykoterapi. Ett problem är att man måste tala via tolk, men det var värst i början. Ja, det var väldigt svårt att plötsligt vara 3 stycken istället för 2 processer som gick lite korsan och tärsan. Sådär. Men idag är det väl mera det här att arbeta över kulturgränser. Och sedan skulle jag också vilja nämna det här att det ibland kan vara oerhört smärtsamt att höra talas om de svåra traumat som flyktingarna har varit utsedda för. Att plötsligt uppleva in på skinnet, alltså hur ond världen kan vara, hur människor kan göra varandra illa systematiskt. Till hösten så planerar flyktingcentret att öppna en filial i Torsby. I kväll så samlas nästan 400 Bergslagskvinnor i Hällefors. Och det är ingen tillfällighet. För allt fler kvinnor tar jobben i egna händer på krisdrabbade bruksorter. Än är det lugnt i Hällefors, men ikväll samlas 360 kvinnor för att lyssna på optimistkonsulten Inga-Lill Enbom. Ett par hundra till ville komma men får inte plats helt enkelt i Folkets hus i Hällefors. Allt fler kvinnor tar nämligen sin försörjning i egna händer. I norra Örebro län har kvinnorna i 4 kommuner gått samman. Bergsams döttrar är aktiva i Ljusnarsberg, Hällefors och Nora och Tjejsam i Lindesberg. Och nu ska nätverken utökas med kvinnor från Degerfors och Karlskoga. Kvinnokraft i Bergslagen är namnet. Ett nytt projekt med pengar från Bergslagsdelegationen och Länsstyrelsen i Örebro. Det är det så att nu är det kvinnornas tur att rädda Bergslagen när de traditionella och mer manligt präglade jobben försvinner. Nej, inte är kvinnorna ensam. Det är ingen som har velat påskynda det egentligen, utan vi ser ju att vi är en resurs i området
Och vi behöver kanske bara synliggöra oss själva lite mer. För att vi klarar oss inte utan män. Det är inte det som Kvinnokraft i Bergslagen vill visa på. Utan att vi behöver samverkan på alla nivåer. Från gräsrotsnivå till myndigheter. Och män och kvinnor tillsammans. Arbetslösheten i Västmanland var vid månadsskiftet det lägsta på 11 år. 3811 personer var utan jobb den sista augusti. Och av dem så var 54% kvinnor. Under två dagar så får Västmanland besök av ambassadörer från 35 länder. Det är utrikesdepartementet som arrangerar en sån här resa varje år till någon del av landet. Och i år så är det alltså Västmanlands tur. På programmet står bland annat besök på industrier, leksaksmuseet på Tidö slott och middag hos landshövdingen på Västerås slott. Regeringen beviljar idag 2,5 miljoner kronor i lån och bidrag till ett företag i Ljusnarsberg. Företaget tillverkar sedelautomater och nu kan man investera 5 miljoner kronor i nya lokaler. Det betyder 5 nya jobb till det tidigare så krisdrabbade Ljusnarsberg. Nu börjar förberedelserna för nästa års avtalsrörelse. Det är industritjänstemännen i Västerås som samlade sitt representantskap idag. Bland annat för att diskutera krav på högre reallöner och ökat inflytande. För första gången efter SIF-strejken i vintras redogjorde idag SIFs förhandlingschef Stig Alin vid mötet i Västerås om de krav man kommer att driva i nästa års avtalsrörelse. Jag har noterat att det har blivit ett helt annat klimat i företagen mellan arbetsgivarna och klubbarna. Men det är viktigt att inflytandet fortsätter så att man kan få möjlighet till påverkan från enskilda medlemmar. Alltså inte bara det lokala facket. Och det gäller i princip alla frågor, men det får man ju ta successivt. Så lönefrågorna kommer att stå tillbaka lite grann i den kommande avtalsrörelsen till förmån för inflytandefrågorna? Nej, det är ju kopplat att med det lönesystem vi har så måste man ha lokalt inflytande. Annars är det arbetsgivaren som ensidigt fastställer vilka tillägg som ska gå ut. Va? Vi har ju individuell lönesättning och därför är det här en mycket väsentlig fråga för oss. Men det innebär ju inte att facket ska ta över lönesättningen utan det gäller att få ett vettigt, jämbördigt förhållande mellan parterna. Förutom inflytandefrågan kommer SIF att begära en reallöneförbättring på 2% för industritjänstemän och det innebär sammanlagt lönepåslag på cirka 8% i nästa års lönerörelse. Inför den kommande lönerörelsen befinner sig också tjänstemännen på ASEA Brown Boveri ett betydligt mer multinationellt företag än tidigare. Frågan är, kommer det att försvåra löneförhandlingarna? Jag har svårt att se någon direkt koppling mellan fusionen mellan ASEA och Brown Boveri och löneförhandlingarna i Sverige. Det kommer inte att försvåra det på något sätt? Nej, som jag sa, jag har svårt att se det just nu i alla fall. Är det inte risk för att chefer kommer att sitta utanför landets gränser och bestämma vad ni ska ha för löner? Nej, det tror jag inte. Så kan jag komma med den glada nyheten att det härliga höstvädret fortsätter också imorgon, åtminstone i de östra delarna av vårt område. I natt så bildas åter en hel del dimmoln i de västra delarna. Temperaturen faller ner mot 5 grader under de tidiga morgontimmarna. Dimmolnen försvinner snabbt och under förmiddagen hinner det bli ganska klart i hela tvärsnittsområdet. I Värmland växer stackmolnen under eftermiddagen och man får räkna med en hel del regn och åskskurar. I övrigt så får tvärsnittsområdet en solig eftermiddag. Dagstemperaturen blir cirka 20 grader, mest svaga vindar. Och i tvärsnitt torsdag så har vi bland annat berättat om grönsaker i Degerfors som har visat sig innehålla 100 gånger mer nickel och krom än normalt. Och om onormalt många dödsfall bland alkoholister i Arvika, trots att behandlingshemmet där står tomt. Imorgon så får ni förutom tvärsnitt också 15 minuters lokala valprogram. 19.00 i TV2. God afton.